du beredd då? Ska jag köra först eller? Ja, kör först. Går det bra då? Ja. Det är bara hålla fart som fan. Thank you.
Är jobbigt eller? Ja. Är jobbigt? Ja. Det är bara att köra. Har du helt slut eller? Ja, mina händer. Jävla hårt koppling. Det här kopplingen är dödad. Ja. Man ska ha reklut. Vad sa du? Man ska ha reklut. Nej, det går att köra utan. Det är bara att köra på trean och hålla gas. Hur gick det?
Ja, här gäller det att välja rätt spår. Man kan ju välja det spåret där också för att få lite mindre mindre att göra. Vad sa du? Det blir lätt i skål. Det har det, ja. Fan, kommer de fälla vägen då? Oj! Här då? Visigt, ja, jag vet. Vi försöker ha någon form av kåsa träning. Okay. Alltså? Ja, där är det. Ni har faktiskt lika åka torrskoda om ni åker längst ut på kanten här. Ja. Ja, det är bättre att jobba på. Han valde det djupaste spår och fick sladd och drog en kull på. Ja, det var ju skönt att bada. Ja, ja, men då har man det avklarat. Ja. Nu finns det ingenting att vara rädd för. Nej, det är bara vill du ut på leråker eller köra korta spåret? Korta spåret. Ja, då är det vänster. Sen kan vi köra ett varv i krossspåret, så kör vi ett till varv här. Kan man göra. Ja, fan. Bra på!
Och han ramlade. Det känns fast som att bromsen inte tar någonting. Tar den väldigt lång tid.